kvällens innehåll. Hej och välkomna till höstens första striptease. I kvällens program då ska vi granska en annan granskning, nämligen den här. Det handlar om den kommission som för 5 år sedan fick uppdraget att syna utredningen kring Olof Palmes död. Frågan är om den verkligen har fullgjort sitt uppdrag. Det var mitt i sommaren den 29 juni år som rapporten lades fram på en presskonferens här i Stockholm. Kritiken om hur polisen sköt mordutredningen är hård. Och här är några exempel. Bristen på dokumenterade analyser ser vi som en väldigt allvarlig brist i hela det här materialet. Obearbetade motiv. Granskningskommissionen nämner bland annat kriget mellan Irak och Iran som ett motiv som inte bearbetats tillräckligt. Boforsaffären med Indien, en annan motivbild som enligt kommissionen inte togs på tillräckligt allvar av palmutredarna. Polisspåret, som enligt kommissionen inte togs riktigt på allvar av polisen och därmed inte blev tillräckligt utrett. Tanken på en motivbild, en polisiär konspiration eller någonting liknande, det har överhuvudtaget inte förekommit i mordutredningens arbete. Det finns mycket övrigt att önska enligt de 5 ledamöter i kommissionen som under nästan 3 år granskat mordutredningen. Ja, det samlade intrycket i somras var alltså att kommissionen var starkt kritisk i sin rapport. Men, Lars Borgnäs, välkommen. Du har läst alla de här 900 sidorna. Vad är ditt intryck? Den här rapporten är ett illusionstryck, varken mer eller mindre. Den har dubbla budskap. Som vi såg så ger den uttryck för kritik. Visst, men in i rapporten tar kommissionen udden av den här kritiken, biter huvudet av sin egen kritik. Och det ska vi se. Jag ska visa dels vad man verkligen skriver i de här 900 sidorna och dels hur noga, hur aktivt den här kommissionen egentligen har arbetat. Bra, då ska vi titta på Lars reportage, det kommer här. Riksdagens högtidliga öppnande den 14 september i år. Samling för hela den offentliga makteliten, riksdag, regering, de högsta ämbetsmännen. Ordföranden i granskningskommissionen, landshövding Lars-Erik Eriksson, är en av gästerna. Liksom generaldirektören i Riksrevisionsverket, Inga-Britt Alenius, som också satt med i kommissionen. Det var här från riksdagen uppdraget kom om en ny kommission. Tage Pettersson var då ordförande i konstitutionsutskottet som här i november 93 begärde att regeringen skulle tillsätta en ny tredje kommission för att granska Palmeutredningens arbete. Det fanns flera motiv bakom att jag ville att det skulle bli en ny kommission. Ett av motiven var att jag mötte ständigt många människor som trodde att ni där uppe i toppen vill inte ha mordet utklarat. Kommissionen fick ett speciellt uttalat uppdrag att granska hur väl det så kallade polisspåret uträtts. Alltså hur noga palmutredarna synat möjligheten att mordet var en komplott med inslag av polismän från öppna polisen eller från Säpo. Det var ju en av de frågor som man mötte ständigt i debatten. Har polisspåret blivit granskat tillräckligt noga? Och det var vi också eniga om i konstitutionsutskottet och därför så skrev vi också ett påpekande om detta. Justitieminister Laila Freivalds gav i september 94 direktiven till den nya kommissionen. Till ordförande utsågs landshövdingen i Örebro Sigvard Marjasin. 2 år senare föll han på sina kvitton och byttes ut mot landshövdingen i Gävle Lars-Erik Eriksson. Kommissionen bestod av juristen Hans-Gunnar Axberger som var sekreterare i kommissionen.
den socialdemokratiska politikern Gun-Britt Mårtensson, generaldirektören i Riksrevisionsverket Inga-Britt Ahlenius, ordföranden landshövdingen Lars-Erik Eriksson och före hovrättspresidenten och moderata justitieministern Håkan Winberg. Den rapport som kommissionen i somras lämnade över till justitieministern i Rosenbad skulle vara beviset på att den faktiskt vänt på alla stenar och grundligt synat polisutredningen. Men är det så? Kommissionen valde att lägga sin presskonferens den 29 juni, mitt i semestrarna, och den 900-sidiga rapporten släpptes samma dag. Kommissionen gjorde sig tillgänglig för frågor bara just då. När vi nu några månader senare efter att ha synat rapporten försöker få en intervju med ordföranden säger han att han vill ha exakt formulerade frågor sända till sig innan han ger besked. Det är om de frågorna detta ska handla. Kommissionens arbetsmetod har varit att läsa alla Palmeutredningens förhörsprotokoll, sammanlagt 10 000-tals sidor. Men kommissionen har däremot inte kontrollerat om det som står i protokollen ger hela sanningen. Vi ska se några exempel på vad det har lett till. Först är så